Hej allesammans och välkommen till en ny video på min kanal och en så himla rolig video. För idag ska jag ha ett samarbete med bästa Junkyard. Det var länge sedan faktiskt, det var ett bra tag sedan jag hade samarbete med dem och jag är alltid lika nöjd och jag älskar ju deras produkter, det vet ni redan. Och till det här samarbetet så får jag även dela ut en rabattkod som är HILDA20. Så den ger 20% rabatt på ett köp över 500, dock inte på rea och på deals. Jag har fått hem ungefär 3 olika outfits. Jag har stylat dem lite annorlunda så att det blir ju mer än 3 outfits. Jag tänkte att jag idag skulle göra en lite annorlunda haul, för det är lite tråkigt att bara se när man tar upp ett plagg och visar, tycker jag. Så att idag blir det en lookbook slash styling video, eller vad man ska säga. Jag kommer snabbspola, jag kommer ha normal tempo, jag kommer visa hur jag stylar plaggen. Och alla kläder som ni ser i videon är ifrån Junkyard. Och alla plagg finns länkade i beskrivningen. Så om det är någon utav plaggen som ni ser som ni tycker om, så är det bara att klicka på länkarna. Så kommer ni direkt till plaggen. Så jag tycker att vi kör igång den här videon. Så 3, 2, 1. Nu kör vi.